Hej! Jag tänkte berätta lite grann om hur vi kommer använda Trello i projektet Makerskola. Trello är en plats för att organisera processer. Och tanken som vi har med Trello är att kunna se mellan olika deltagare i projektet vad det är för olika typer av aktiviteter som pågår. Och att själv kunna vara med och se och påverka och lägga till mer information och följa projektets pågående arbete helt enkelt. Så för att komma in i Trello så behöver du ha en inbjudan ifrån projektet och det är bara att höra av sig till oss så ser vi till att tillhandahålla en sån. Och när väl du har blivit inbjuden i projektet så kommer då kommer den här själva sajten att öppnas upp. Och det man ser när man har loggat in, det är de här olika brädorna, de här blåa fyrkanterna kallas för bräden och vi har ett antal olika sådana. Det finns några stycken bräden som vi använder för projektets övergripande organisering. Det är till exempel det som heter Makerskola projektadministration. Om man klickar där, då kan man se de pågående saker som jag och Lars framförallt håller på med för att hålla i ordning projektet på olika sätt. Om vi går tillbaka till vyn Teampage, och det kan man komma åt här under Makerskola View Teampage, så ser man då brädorna som finns, boards. Man kan också se vilka som är medlemmar här under Members, och man kan göra olika typer av inställningar. Det brädet jag tänkte vi fokuserar på i den här instruktionen, det är det som heter Testbädd Grundskola. Som ni ser så har vi delat in varje enskild testbädd som nämns i projektplanen efter sitt eget bräde. Men det här kan komma att ändra under projektets gång om det skulle vara så att vi kommer på en bättre ordning. Så nu klickar jag på Testbädd Grundskola. Och det vi ser här, det är till att börja med till höger en meny. Och i den här menyn så finns det ett antal olika informationer. Med krysset här kan jag ta ner menyn och jag kan välja Show menu för att få tillbaka den. De här olika små ikonerna på bilder jag ser här uppe, det är alla de medlemmar som är med i det här brädet. För att få uppdateringar och information och kunna lägga in saker och sånt så behöver man bli medlem i ett bräde. Och det blir man genom att ansluta sig här helt enkelt och fylla i under Add Members sig själv. Det finns ett antal andra funktioner och en bit ner i menyn här så kan man också se den senaste aktiviteten. Då kan man se vad olika personer har gjort, om de har skrivit någonting eller så. Den övergripande vyn i Trello, det är de här olika listorna. Det är alltså de här gråa listorna som man ser här. Och just nu i brädet Testbädd Grundskola finns det fyra listor. En lista med saker som vi har att göra. Vi har en lista med saker som är pågående, saker som vi gör just nu. Vi har en lista på saker som vi har gjort. Och vi har en lista på medlemmar. Och det man kan se om man tittar på ett kort, det är att vissa av korten har ett ansikte på sig. Så här under medlemskortet Carl Heath så ser ni att jag har lagt mig själv som medlem för att visa att jag är jag och lägga in mig själv. Och det har jag gjort genom att klicka på kortet och klicka på Members och lägga in mig själv. Och det går att vara många members på ett kort och det kan vi se här på uppstartmöte, hangout. På det här kortet så har jag bjudit in alla att vara med i det här brädet. Och om jag då klickar på det här kortet så ser vi alla personer som har blivit inbjudna. Det kanske är så att någon har lagt in sig i Trello sen jag gjorde det här sist. Så om jag klickar på Members här så kan jag se att nej, allihopa som har anmält sig här, de är en del av det här kortet. Det finns också på de här korten möjlighet att lägga in mer information än members. Man kan till exempel lägga in checklistor om man har att göra-listor på ett kort. Man kan lägga in
datum när det ska vara gjort. Och man kan lägga in attachments, bifogade filer. Och i det här fallet så har jag bifogat en fil ifrån projektets Google Drive. Där man kan se en agenda för uppstartmötet som det här kortet handlar om. Och om jag scrollar ner en bit så ser man också här en pågående diskussion. Ett samtal om just den här aktiviteten som sker på det här kortet. Så i det här fallet så har jag bjudit in till en Google Hangout. Och det kan man komma åt genom länken till Doodle här. Och man kan läsa agendan som sagt i det bifogade dokumentet här. Det finns en mängd kortkommandon och tricks man kan göra för att lära sig att använda Trello mer för att snabbt kunna lägga in en medlem eller så. Och det finns, om ni googlar Trello shortcuts så kommer ni dit, kan ni se en mängd. Men framförallt finns det många tangentbordstryckningar man kan göra för att snabba upp hur man använder det. Och som vi tänker att man använder Trello så tänker vi så helt enkelt, som ni ser i den här, att den som ingår i en testbädd, i det här fallet grundskola, talar om vad man har för avsikt att göra under att göra, och när man har gjort saker lägger man det under gjort, och när man gör saker så är de under gör. Och tanken här är att kunna se vad andra gör, få feedback och så. Några saker att tänka på, det är att inte göra de här rubrikerna för långa, utan hellre skriva information i själva kortet. För som ni ser här så går det inte att klicka på den här länken som är här, även om det är riktigt bra med länkar, för då gör jag att det är lätt att se vad andra har gjort. Så en annan variant är att helt enkelt lägga länken som en comment, och då blir den klickbar helt enkelt. Och så blir det möjligt att förkorta den här rubriken lite grann. Kan vi lägga in C-länk här istället. Så ser ni ett exempel på hur man kan göra för att lägga in information. Så om man gör ett annat exempel så ser ni här under gör att jag har sagt att vi ska medverka under bok- och biblioteksmässan. Och det har vi ju gjort. Så då lägger jag den på gjort. Och här vill jag då lägga in en länk till de YouTube-filmerna som vi gjorde på bokmässan. Så jag öppnar upp ett nytt fönster. Och så ska vi se om jag kan hitta filmerna ifrån bokmässan. Här ser vi ett exempel på en av de filmerna. Så jag tar och kopierar länken där helt enkelt och lägger in den. Här är ett exempel på vad vi gjort. Så lägger jag in den. Hoppsan, nu var jag lite snabb. Sådär. Och här nedan ser ni att jag har lagt in lite andra filmer också. Och så lägger jag den i gjort-kolumnen. Samma sak här, experiment med CodeBug. Kan vi se om jag har gjort någon film med CodeBug. Det vill jag minnas att jag gjorde en liten film här tillbaka i tiden. Ska vi se, jag får nog gå på mina egna videos såklart. Här har vi en CodeBug-film. Där. Tar vi och sparar den. Och så lägger jag in min CodeBug-comment. Och så lägger jag den i gjort. Så på det här sättet så kan man se att saker och ting går ifrån att göra till gör och gjort. Och när vi har våra Google Hangout så kommer vi kunna gå igenom och följa upp och se aktiviteten i Trello löpande. Så ett tips för er som engagerar er, det är att lägga in era bilder under er själva i medlemmar så att vi ser vem som är vem. Och att med jämna mellanrum titta in och uppdatera och se vad andra gör. Och få tips och tricks och idéer. Och gärna ge feedback på själva ordningen i Trello också.
Så det här är lite grann så vi har tänkt att använda Trello, och vi får kanske anledning att återkomma till det igen lite längre fram.